Hur mäter man sin prestationsförmåga bäst med hjälp av en effektmätare? Ja, eh, dels så gör man ju det egentligen vid varje träningspass och tävling så, så får man ju en, en, en bild av sin prestationsförmåga. Varenda tävling är ju ett test, men man kan ju även göra, göra specifika tester med sin effektmätare. Och lyckligtvis är ju de, de testerna även bra träningspass. Det, det första man ska göra är att göra ett tröskeltest eftersom då är det den, den tröskeleffekten man behöver för att göra de här träningszonerna från första början. Och per definition så är tröskeleffekten eh, den högsta effektutveckling du kan hålla i en timme. Och Det är ganska jobbigt att köra allt vad man har i en timme. Så Det vanligaste man gör är att, som förvisso är också väldigt jobbigt, men lite mindre tidskrävande, är att man kör 20 minuter. Ett maximalt lopp på 20 minuter och sen tar man 95 procent av den effektutveckling man kan hålla i 20 minuter. Då har man sin, sin tröskeleffekt. Vill man göra lite mer avancerade tester eller mer ingående tester och få en bättre bild av, av sin prestationsförmåga så gör man även tester på, på andra tidsrymder än bara en timme. Det vanligaste då är att man kör, kollar hur den högsta effektutvecklingen man kan hålla i fem sekunder, i en minut, i fem minuter och sen då 60 minuter som är, som är tröskeln. Hur mycket effekt man presterar över de här fyra olika säger väldigt mycket om din, din styrka och din spurtkapacitet. Alltså, vad du har för klipp i benen, det är alltså fem sekunder. Din anaeroba kapacitet, en minut. Din, din maximala aeroba kapacitet, ditt maximala syreupptag, fem minuter. Och sen då din tröskel som är, är 60 minuter. Så har man alla de här fyra så kan man göra en profil över sig själv och se vilken är mina styrkor och svagheter och jämföra det med, med andra. Med, med den kravprofil som är för det man, den typ av tävling eller lopp eller vad det nu är man, man förbereder sig för. Så man ser, ja, men ska, ska, måste jag förbättra den ena eller andra förmågan mer för att nå de, de mål jag har. då? Ytterligare ett, ett sätt som, som många av dem programvaror som, som man kan ladda in effektdata i är att den helt enkelt mäter den högsta effekten du producerar över varenda, eh, varenda sekund så att säga. Från liksom högsta du har kanske en sekund ända fram till liksom det högsta medel du har haft över det längsta passet du haft och då får man ju en kurva som, som går från extremt hög effekt vid en sekund och sen slutar den neråt och neråt och neråt till att säga, ja, om man nu kör som, som längst 3-5 timmar. Vad är det högsta effekten du haft över, över så lång tid? Så får man en kurva som säger eh, som visar vad är det bästa du kan prestera? över olika tidsrymder. Det kallas för maximala effektkurvan eller Mean Maximal Power Chart som det heter i många av de här programmen. Då. Som, följer, som gör att man kan, kan följa sin prestationsförmåga. för Förändras den här eh, tid, har man en viss typ sån här kurva eh, första kvartalet av ett år och en helt annan andra kvartalet och tredje och så vidare så kan det säga hur man har förändrats eh, som cyklist i sina styrkor och svagheter.